man introducerar ord och begrepp såsom hållbarhet. Förut betydde hållbarhet att man skulle sortera sin jävla plast. Det var allt det betydde. Men nu betyder hållbarhet att du ska vara inlåst i en 15 minuters stad. God dag och välkommen till solskenet. Det är typ bara 4 grader ute, men vi har en sån fantastisk plats på altanen här i trädgården bakom mig. Och när solen lyser, oavsett vad det är för temperatur ute, så blir det i det hörnet där soffgruppen står, blir det 30 grader. Det är helt vindstilla, så idag kommer jag att gå ut och steka efter att jag har spelat in det här och sen kommer vi att ses ikväll. Idag har jag någonting riktigt superspännande att prata om och det är en digital pandemi. Ja, intensivt blir det, intensivt. Det är alltså Klasse Clown och World Economic Forum som har planerat för en digital pandemi. Givetvis säger han ju inte själv att han har planerat den utan att han förbereder världen för att försvara sig mot den. För på något sätt vet han att den kommer. Givetvis. Precis som han visste att det kommer en pandemi med något virus. Och så vidare, och så vidare. Så vi ska ta oss in i hans lilla ärthjärna och se vad det är för någonting som planeras. Låt oss hoppa rakt in. Här kommer en riktigt tung rapport som publicerades förra året av World Economic Forum Carnegie Cyber Policy Initiative. Den här rapporten med artiklar som tillhör uppmanar att Wall Street-bankerna, regleringsorgan kring dem och underrättelsetjänster ska slå sina kloka huvuden ihop och ska slå sina krafter ihop för att kunna försvara sig och förhindra en global cyberattack som säger sig kunna kollapsa hela det finansiella systemet. Det är alltså Klasse Clowns ord. Det som gör det hela ännu mer konstigt, för oss invigda som har följt Klasse Clowns lilla resa är det inte så himla konstigt längre för att han börjar bli lite väl förutsägbar. Boring. Men det som gör det hela lite mer konstigt är att den där rapporten kom bara några månader efter att en sån här simulering redan hade ägt rum. Och den simulering hette Event 01, det kanske du känner igen. Och det var en simulering av en viruspandemi världen över. Så då körde de en simulering för att låtsas att det spreds en pandemi för att de sen skulle kunna förbereda sig för den och hur de ska skydda sig eller attackera mot den. Och vips så kom ju vaccinerna och givetvis pandemin i sig. Så nu körs det alltså simuleringar på globala cyberattacker som ska lamslå hela det finansiella systemet globalt. Vad berättar det för dig? När de gör en sån här simulering, då är det alltså för att det är någonting som de planerar att utföra i verkliga livet. Så vi ska ta oss in i det här. Det är inte första gången World Economic Forum gör de här simuleringarna uppenbarligen, så därför tar vi och tittar lite på den förra. Den såg ut så här, Event 201. Och där står det rakt och tydligt vad det är. En global pandemiövning. Här beskrevs den som en partnership mellan World Economic Forum, Bill and Melinda Gates Foundation såklart, och de hostade detta event för att träna inför en global pandemi. Så här satt de och ordbajsade och bestämde att nu släpps det snart ett virus som kommer att kräva massor med vacciner och jättemånga pengar i våra fickor. The true story, det var vad de sa där. Så det finns en jättebra artikel på Unlimited Hangout som beskriver det här jättebra. Från Event 201 till Cyber Polygon. World Economic Forums simulation för en kommande cyberpandemi. Och de beskriver här hur World Economic Forum teamade upp sig med Ryssland och globala banker för att köra en sån här high profile cyberattack
en simulation som skulle slå ut det finansiella industrin. Och det skulle i sin tur lägga vägen för ett sätt att starta om den globala ekonomin. Så, då vet vi vad det är han planerar och vet varför. Simulationen kallades för Cyberpolygon och det står här i artikeln, det var lite mer än en typisk planering med bara övningar för att den innehåller en hel del riktigt tunga namn som vi ska se alldeles strax. Så World Economic Forum teamade upp sig med det ryska Sberbank för att träna på den här cybersecurity-grejen. Och hela den här Cyberpolygon 2021 handlade om detta. Och du ska se vilka tunga namn det är bakom den här rapporten och bakom den här simuleringen. Så det är alltså inte bara World Economic Forum och Ryssland som har suttit och lekt i detta, utan jättemånga tunga namn och banker. Den här rapporten visar tidigare inkludera rådgivare från Federal Reserve, Bank of England, International Monetary Fund, alltså IMF, Wall Street-giganter som JP Morgan Chase, folk från Silicon Valley såsom Amazon. Det är alltså inte vilka småttingar som helst, utan det här är jättestora människor, jättestora bolag som säger att det finns en stor risk för en global pandemi som kommer kräva att vi startar om hela det här finansiella systemet. Sen har vi en stor spelare som heter Financial Services Information Sharing and Analysis Center. De förkortas FSISEC, tror jag att de uttalade själva. Den största informationsdelningsorganisationen inom finansbranschen och har kända medlemmar såsom Bank of America, Wells Fargo och Citigroup. Och här kan vi läsa på deras egna sida hur de pratar om att minska riskerna för en global cyberattack. Man har alltså tydligen varnat för att internationella hackers och cyberkriminella står redo för att samarbeta för att skapa den här globala digitala pandemin och attackera det finansiella systemet inom en snar framtid. Vad inom en snar framtid betyder vet jag inte, men Klasses planer som vi har sett tidigare sträcker sig till typ 24-25 för nästa pandemi då. Så det skulle jag väl tro är en snar framtid. Så det är ingenting vi ska ignorera just nu. Det är någonting vi ska ta del av och lyssna på. World Economic Forum har ju pratat jättemycket och genomgående om en omstart. Och det vet alla som vet någonting om Klaus Schwab och har lyssnat på World Economic Forum, någon av deras Davos-möten, så pratar de alltid om någon sorts omstart för att det finansiella systemet är på väg mot en krasch. Och det här är alltså kraschen som kommer enligt dem. De har främjat digital transformation under väldigt lång tid. Och det är först på senare år som många av oss börjar förstå vad det faktiskt innebär. För att en digital transformation har betytt många saker genom åren. Och alla de här värdeorden som finns just nu bland människor och bland World Economic Forum insatta människor, det fanns inte för några år sedan. Så det här med smarta städer, smarta avtal, smarta grejer, allt det här betydde någonting helt annat innan vi blev medvetna om World Economic Forum. Så när man pratar om smarta städer bland mindre bolag och allt sånt här tidigare, så betyder det att man skulle förbättra sjukvården, att man skulle förbättra städer så att det blir lättåtkomligt, så att det finns internet för alla oavsett var man än går, att det skulle finnas internet för
alltså gratis internet för alla att nå på ett enkelt sätt. Det betyder till exempel en väldigt intressant grej är till exempel livbojar som finns i de städer där det finns hav och sjöar. Att de har sensorer på sig så att när det används en livboj så signalerar det till räddningstjänsten att nu har den använts och den måste genast bytas ut eller att man måste rycka ut dit och så vidare. Så smarta städer och smarta avtal, om du inte har hört talas om smarta avtal så kommer det komma i en video också. Men alla de här sakerna betyder någonting helt annat för att det jobbades in. Det är precis så här World Economic Forum funkar med sin manipulation. Man introducerar ord och begrepp så som hållbarhet. Förut betydde hållbarhet att man skulle sortera sin jävla plast. Det var allt det betydde. Men nu betyder hållbarhet att du ska vara inlåst i en 15 minuters stad. Så that escalated quickly. Och det är det här jag menar. Många vakna hänger upp sig på ord för att de beter sig som om de har varit vakna i all evighet och alltid har vetat det här. Så om vi alla kliver ner från våra höga hästar och förstår att vi måste prata med människor på den nivån där människor är. Så hållbarhet, det hållbarhet betyder nu, det som vi vet om hållbarhet nu, betydde inte samma sak för 5 år sedan. Likadant med alla digitaliseringstjänster. Det är många av de sakerna som betyder någonting helt annat nu än det gjorde innan. Och många människor vet inte om detta. Det är det som är problemet. Så vi måste uppdatera människor med vad allt det här betyder. Så när vi pratar om digitalt ID så betyder det inte att det ska vara enkelt att hjälpa sin mormor på sjukhuset längre. Det är inte längre vad det betyder. Det gjorde det då när de här begreppen introducerades. Allting introduceras på ett sätt så att det ska låta bra, så att du ska känna dig trygg och så att det ska låta som att det här händer för ditt bästa. Sen visade sig vad de egentligen ville bygga in i detta. Så vi måste vara smarta. Om man är smart och ser mönster och tänker själv och inte låter sig manipuleras och kastas hit och dit av andra människors åsikter så kan man se det här. Men man måste behålla lugnet, ha lite självrespekt, tänka själv, läsa själv, jämföra när saker hände under vilket tidsspann och då kan man bygga den intelligensen. Man kan bygga det sättet att tänka så att man förstår sammanhang, så att man kan förstå, det här var då, det här är nu, har det hänt någonting däremellan eller har det alltid varit så här och så vidare. Så vi behöver ställa fler frågor och tjafsa mindre. Det är det bästa att göra för att det är så man behåller sitt lugn och inte låter sig påverkas och kastas in i andra människors ideologier. Så det var ett kort avsteg från det. Men de här sakerna betyder helt andra saker förr. Och nu ser vi att orden har kapats av World Economic Forum och används till någonting helt annat. När Agenda 2030 introducerades lät det jättebra. Och därför var det så många företag som anammade de här sakerna. För att vem vill inte förhindra och få bort svält för alla barn i hela världen? Ja, alla vill det. Hur det kommer att ske, det är någonting som inte var tydligt förrän de senare åren. Och samma sak med de här digitala lösningarna. Nästan alla människor har BankID på sina telefoner. Och det var ett jättebra sätt att nå sin bank på ett snabbt sätt, att kunna ta ut sina pengar, förflytta sina pengar, swisha sin kompis, sådana här saker. Jätteenkelt. Men när det nu pratas om att använda samma funktion till att se till att du kan, om du överhuvudtaget ska kunna komma in på internet eller inte. Det kommer vi också komma till för att BankID enligt World Economic Forum och de här Carnegie-rapporten sättet som de vill göra detta på är att när vi har råkat ut för en stor global hemsk digital pandemi så måste vi hålla oss säkrare än vi har gjort hittills för att det här inte kommer funka och vips så kommer du behöva använda BankID för att ens nå internet, för att ens kunna använda internet. Så det handlar inte längre om att få ut sitt recept på apoteket hur lätt som helst, snabbt och smidigt.
Utan nu handlar det om någonting helt annat. Så förstår du vad jag menar här? Man måste hålla isär sakerna när det introducerades, hur det har utvecklats. Så man måste verkligen tänka själv. Det som de bygger upp i den här rapporten är en ganska dystopisk framtidsbild. Alltså att hela det finansiella systemet kollapsar. Det är väldigt svårt för gemene man att sätta sig in i och förstå vad det ens innebär eller hur det skulle se ut. Men det är inte ett omöjligt scenario. Precis som det inte var ett omöjligt scenario med Event 201. Vi kunde aldrig föreställa oss att världen skulle bli så förlamad som det blev av en pandemi. Nu vet ju vi att det var ingen riktig pandemi på det sättet. Det var någonting som släpptes från ett labb och vips så hade de redan planerat för det här. Men vi har exakt samma situation, exakt samma typ av simulering i det här fallet också. Och vill man genomföra en digital transformation världen över, alltså globalt, en digital transformation där man ska använda digitala ID, digitala pass och allting till allting, då är ju självklart det smartaste sättet att införa det är ju genom en global cyberattack. För att människor kommer i regel inte gå med på sådana här stora förändringar helt utan anledning. Och människor skulle inte gå med på att ta 5, 6, 7, 18 doser av ett vaccin helt utan anledning heller, bara för att eventuellt skydda sig mot någonting. Utan det måste ske någonting först som skrämmer människor och som ser till att alla blir rädda och förlamade och tittar åt samma håll. Och sen så inför man den förändringen som man ville införa från början. Det är i princip det som det här handlar om. Så det här är väldigt stora tunga namn på banker och organisationer som jobbar med detta. Så det är ingen konspirationsteori på något sätt. Allting står verifierat på dessa officiella sidor. Så den sista pusselbiten för att de ska kunna införa digital valuta och digitala pass och digitala allting. Hela den digitala transformationen som Klasse Clown har pratat om är ju en global cyberattack för att visa dig hur farligt allting är på internet. Kan man fråga sig, ja, men varför säger de att varför skulle det ske en global cyberattack? Jo, för att vi har hamnat här på grund av pandemin och själva det finansiella systemet och det ekonomiska läget har försämrats ofantligt. Och allting är instabilt inom ekonomin och sen är det inflation och så vidare. Så har experter då varnat för att det nuvarande finansiella systemet är instabilt och en kollaps på grund av korruption uppe på Wall Street. Så de säger att centralbankerna har misskött sina jobb och det är massa korruption och pandemin har skett och så vidare. Så därför så passar de här alla hackers och cyberkriminella på att attackera och då få åt sig alla pengar. När det då sker en sån här cyberattack, då har man redan skyllt på Wall Street och man har skyllt på pandemin och man har skyllt på inflation, man har skyllt på alla saker. Det betyder såklart att ingen behöver ta ansvar. Enkelt, va? Så förstår du hur dessa två events hänger ihop då? Man behövde göra den ena för att destabilisera själva ekonomin. Och när ekonomin är destabiliserad så skyller man allting på det och då utför man detta event istället och sen så är det ingen som bär något ansvar. Vi som är insatta och har varit så i flera år, vi vet givetvis att det visst finns ett ansvar och att allt det här är planerat. Så när man pratar om samarbeten för att skydda sig mot cyberattacker och alla sådana här saker, du hörde mig säga underrättelsebyråer också tidigare. Det står i World Economic Forum Carnegie-rapporten. Så det är en oroande bild, oroande politik de målar upp där. Därför är det viktigt att undersöka World Economic Forums tidigare simuleringar och rapporter för att förstå hur den här kommer att play out. Här är denna och den här föreslår jag att man läser, den är riktigt bra. Och här lär man sig förstå hur Event 201 gick till och vad Cyberpolygon är och hur det går från den ena till det andra, hur det hänger ihop och de mönster som du behöver se för att förstå hur de vill resetta den globala ekonomin och hur, så du kan känna igen varningstecken.
Vi vet ju sedan länge att de vill införa digital valuta. Och vilket sätt är bättre än att säga att hoppsan, vi blev attackerade globalt av ondskefulla hackers och därför är inte internet safe att använda på något sätt och vi måste skydda ekonomin och så vidare och så vidare. Och vips så kommer en centraliserad digital valuta som självklart är styrd av centralbankerna och regeringen och alla de här för att visa att nu har vi kontroll över det här. Du är säker. Nu kan inte hackers komma och rubba våra ekonomiska system. Men det finns inget mer osäkert än just det. För att det innebär att all form av pengar kommer bara vara siffror i en app eller ett konto som det i mångt och mycket redan är. Men här kommer det bara vara en digital centraliserad valuta som de kan stänga av och sätta på och bestämma över hur lätt som helst. Så om du inte sköter dig och följer narrativet, vips har du inga pengar. Carnegie Endowment for International Peace, det är tydligen en av de mest inflytelserika tankesmedjorna för utrikespolitik i USA. De har nära kopplingar till företag som Bank of America och Citigroup. Och här kan man se deras styrelseledamöter. Så 2019, samma år som Event 201, bara ett par månader senare, lanserade Carnegie Endowment sin Cyber Policy Initiative. Och den kan man se på den här länken. Och de säger här att målet är att producera en International Strategy for Cyber Security and the Global Financial System 2021 till 2024. Den strategin släpptes i 2020 och enligt Carnegie Endowment så skrevs den av ledande experter inom regeringar, centralbanker, industri och tekniska samhällen för att tillhandahålla en längre internationell cybersäkerhetsstrategi specifikt för det finansiella systemet. Här på Carnegie Endowment kan vi se just den sidan. Det kallas för Fin Cyber Strategy Project. Det finns en video här man kan se och de har en YouTube-kanal där man också kan ta del av den här informationen. Och här, precis det jag sa, står här. Och det står här längre ner på deras sida, en internationell rådgivargrupp har gett sin input och feedback genomgående i projektet. Utöver Carnegies egna engagemang med 200 plus stakeholders och deras partnerskap med World Economic Forum som skapades upp 2020. Här är en pdf som du kan gå in och se. Där man kan se att det här initiativet är en utveckling av tidigare sådana här ansträngningar från Carnegie Endowment för att främja, de kallar för att främja sammanslagningen av finansiella myndigheter, finansindustrin, rättsliga myndigheter och nationella säkerhetsbyråer. Och det är någonting de rekommenderar stort i den här november 2020-rapporten och en slutsats som de har kommit fram till från en sån roundtable mellan Carnegie Endowment, IMF och centralbankschefer under 2019. Carnegie Endowment har också samarbetat med IMF, Swift, Standard Chartered och de här FS ISAC som jag nämnde innan för att skapa en verktygslåda enligt dem för hur man ska bygga upp sin kapacitet för cybersäkerhet. För alla finansiella, allt det här riktar sig till just det finansiella systemet och finansiella institutioner. Så det här var 2019 och samma år började Carnegie Endowment också att spåra utvecklingen av cybersäkerhetslandskapet och incidenter som involverar olika finansiella institutioner. Det här gjorde de också i samarbete med BAE Systems, Storbritanniens största vapentillverkare. Enligt Carnegie Endowment så håller det här samarbetet på än idag. I januari 2020 så var det företrädare för Carnegie Endowment på sin Cyber Policy Initiative på World Economic Forums årliga möte. Och det var där de skapade det här samarbetet. Och nu är det alltså ett gemensamt projekt som heter World Economic Forum Carnegie Project.
Det kommer också kunna se i den här pdf-en och på Carnegie Endowments hemsida som jag visade innan i den länken. Den inkluderar företrädare för centralbanker som US Federal Reserve, Europeiska centralbanken, några av Wall Streets mest ökända banker, Bank of America, JP Morgan Chase, Interpol, US Secret Service, Amazon och Accenture, finansiella institutioner som Valutafonden IMF, det har jag berättat om innan, och Swift. Andra rådgivare är också World Economic Forums Center for Cybersecurity, Jeremy Jurgens heter han. Han var en nyckelperson i det här Cyber Polygon-simuleringen. Och också Steve Silberstein, vd för Financial Services Information Sharing and Analysis Center, alltså FS-ISAC. Om man uttalar det så eller inte, det vet jag inte, det är helt oviktigt. Det finns att hitta alltihop här i alla fall. FS-ISAC. Så det de säger är att det handlar inte om en stor incident kommer komma så som en digital pandemi, utan när den kommer att komma. Nu kallar de den inte för digital pandemi, det är mina ord, utan det är en cyber security attack, en global cyber security, det är det de använder för ord. Cyber Policy Initiative är rapporten. Så rapporten är den som finns i pdf-en här. Det är så den heter, det är den officiella rapporten. Och i den så står det att det globala finansiella systemet, precis som många andra system just nu, genomgår en oöverträffad digital transformation som har accelererats av coronaviruspandemin. Rapporten varnar sedan för att, lyssna här, ondsinta aktörer utnyttjar denna digitala transformation och utgör ett växande hot mot det globala finansiella systemet. Finansiell stabilitet och förtroende för integriteten i det finansiella systemet. Aktörer använder cyberkapaciteter för att stjäla från, störa eller på annat sätt hota finansiella institutioner, investerare och allmänheten. Dessa aktörer inkluderar inte bara allt mer djärva brottslingar utan också stater och statsstödda angripare. Så efter denna varning om de här maligna aktörerna så påpekar rapporten att allt fler oroande röster höjer varningsflaggor. Det är för att du ska känna att jaha, det är många mer som varnar för detta och så vidare. De pratar om att Christine Lagarde från Europeiska centralbanken och tidigare IMF, att det hade varnats därifrån från IMF i februari 2020 att en cyberattack kan utlösa en allvarlig finanskris. Och ett år tidigare, på World Economic Forums årliga möte, så sa chefen för Japans centralbank också att cybersäkerhet skulle kunna bli det finansiella systemets allvarligare risk inom en snar framtid. Likaså från de andra rådgivarna, JP Morgan Chase, där var en snubbe som heter Jamie Dimon. 2019 hade han också sagt liknande saker om cyberattacker och att det möjligen skulle vara det största hotet mot det amerikanska finansiella systemet. Sen hade de bestämt att det här är en verklig fara och efter de här varningarna så fastslog Financial Stability Board i april 2020 att cyberincidenter utgör ett verkligt hot mot stabiliteten i det globala finansiella systemet och att de väntar sig en stor cyberincident. Och om den inte hanteras korrekt kan den allvarligt slå ut och störa finansiella system. Och då kan man tänka att jaha, men det påverkar bara bankerna och centralbankerna och detta. Hur påverkar det oss? Och då har de i den här rapporten lagt till att de här cyberkriminella skulle utnyttja cybersårbarheter som orsakar förluster för investerare och allmänheten i sig, vilket skulle leda till betydande skador på allmänhetens förtroende för det nuvarande finansiella systemet. Som om vårt förtroende för det finansiella systemet är intakt just nu. Det noterar också i rapporten att förutom att påverka allmänheten skulle det här påverka både höginkomstländer och länder med låg och medelhög inkomst. Och i rapporten så står det handlar inte om ifall en stor incident kommer att hända utan om när. Det kommer en väldigt intressant del i den här rapporten.
Den hävdar att vid en kris så måste alla sociala medieplattformar och sociala mediebolag vara beredda. Lyssna här då. De hävdar att vid en kris som en förödande cyberattack på det globala banksystemet bör sociala medieföretag snabbt förstärka kommunikationerna från centralbanker så att centralbanker kan avslöja disinformation och lugna marknaderna. Rapporten hävdar att finansiella myndigheter, finansiella tjänsteföretag bör utveckla en tydlig kommunikations- och svarsplan som fokuserar på att kunna agera snabbt. Både Facebook och Twitter nämns i den här rapportbilagan som en branschaktör och som har engagerat sig i World Economic Forum Carnegie-initiativet. Alltså, vad innebär detta? Detta innebär då att det kommer vara missinformation och desinformation som flaggas och taggas och tas bort och så vidare. Så att de kan styra narrativet för att inte oroa marknaden. Naturligtvis vad jag pratar om här är en omfattande censur. Det är vad de pratar om i rapporten. För i rapporten finns det en rad som säger snabb samordning med sociala medieplattformar är nödvändig för att organisera innehållsavlägsnande. Alltså, rapporten uppmanar centralbanker att samarbeta med sociala medieföretag för att stoppa in censur där de anser att det behövs. Det kallas för influence operations i den här rapporten. Nu går jag inte in och visar vad allting ligger i rapporten för det skulle ta så jävla lång tid, utan jag ger dig hela rapporten så du kan läsa den. Influence operations alltså delar upp rapporten i 2 kategorier. De som riktar sig mot enskilda företag och de som riktar sig mot marknaden överlag. Rapporten säger att organiserade aktörer sprider falska rykten för att manipulera aktiepriser och generera vinst baserat på hur mycket aktiepriset konstgjort har flyttats. De pratar också om i den här rapporten att dessa falska rykten skulle spridas för att påverka aktiepriser och så vidare, så vidare. Så det är därför de behöver strypa missinformation snabbt. För att terroristgrupper kan använda missinformation för att påverka marknaden. Ja, och det står också så här. I dessa influence operations använder företag och lobbyister astroturfing-kampanjer som skapar en falsk uppfattning om gräsrötters stöd för att smutsa ner värdet på ett konkurrerande varumärke. Alltså, så när vi som varnar för sådana här saker skulle prata om de här sakerna, att det skulle vara en fake gräsrotsstöd utan att vi skulle vara en terroristgrupp istället, så det skulle klassas som terroristgrupp. Det de kallar det är alltså den här typen av missinformation mot detta skulle vara utgöra en systemrisk. Här är en annan rapport från samma sida. Notera här, det står Carnegie Endowment, det är på deras egna sida. Och den här publicerades för att man skulle bli varnad för att deepfakes kommer att använda för att attackera det finansiella systemet. Och de anger här att dessa attacker med deepfakes sannolikt skulle inträffa under en större finanskris för att försöka förstärka skadliga narrativ, vilket är en anledning till att de behöver censurera missinformation och så vidare. Så som de skriver, jag översätter här. Under en större finanskris för att förstärka skadliga narrativ eller simulera gräsrötters konsumentuppror mot ett riktat varumärke. Och de säger att företag, finansiella institutioner och regleringsmyndigheter som står inför dessa kriser, dessa PR-kriser, är särskilt sårbara för deepfakes och syntetiska medier. Så tänk dig att du sprider en video från någon av deras möten och så vidare och de hävdar att det är deepfake och att det ska terroristklassas alla som delar den. Det är alltså next level fact-checking. Och det stämmer väl överens med den lagen som nyligen ändrades om spioneri och terrorism och allting om vad man skulle dela och inte. Så steg för steg ändrar man begrepp, steg för steg ändrar man vad betydelsen av dessa begrepp är och sen så vips kommer det in en grej som gör att de kan använda allting de har ändrat tidigare för att stoppa all form av yttrandefrihet.
I den här rapporten refererar de till ett scenario som liknar Wall Street Bets i januari 2021. Det vill säga beskriva gräsrotsmotstånd som syntetisk media och deepfake orsakad av en terroristgrupp. Så vilka lösningar föreslår de? Det här är intressant. De uppmanar till ökad samverkan mellan offentliga och privata aktörer, större samordning mellan regionala och internationella organisationer, ökad samordning mellan nationella regeringar. Like a one world government? Den huvudsakliga lösningen är dock en uppmaning att smälta samman företagsbanker, finansmyndigheter som övervakar de här bankerna, teknikföretag och nationella säkerhetsorgan. Författaren till rapporten säger att den främsta sårbarheten i det globala finansiella systemet för närvarande är att det är fragmenterat, att det är uppdelat mellan intressenter och initiativ. Och för att begränsa detta hot så måste vi slå ihop och samarbeta mer internationellt. Så det kräver en massiv omorganisation, skriver han, och att alla intressenter via ökad global samordning. Jag översätter citatet. Detta kräver inte bara att länderna bättre organiserar sig inom landet utan också att stärka det internationella samarbetet för att försvara sig mot, utreda, åtala och helst förebygga framtida attacker. Det innebär att finanssektorn och finansmyndigheterna regelbundet måste interagera med brottsbekämpning och andra nationella säkerhetsorgan på ett helt nytt sätt, både inom landet och internationellt. I rapporten uppmanas det också till att nationella säkerhetsbyråer att de ska rådfråga till exempel molntjänsterleverantörer. En av de här är ju partner till World Economic Forum Carnegie Initiative, det är Amazon Web Services. För att avgöra hur man ska samla in underrättelserapporter och kunna använda det för att hjälpa till att identifiera och övervaka potentiella betydande hot. Så digital övervakning. Sen längst ner i rapporten så finns det, språket berättar lite att de redan har börjat med detta, att initiativet redan har börjat. Ett exempel är att det Bank of America, alltså näst största banken i USA, och en del av World Economic Forum Carnegie-initiativet och FS ISAC aktivt men hemligt har samarbetat. Det här togs upp på Fox News. Till exempel rapporterades det att Bank of America, näst största banken i USA, och en del av World Economic Forum-initiativet FS ISAC, det jag pratade om innan, har aktivt men hemligt samarbetat med amerikanska rättsliga myndigheter i jakten på politiska extremister efter händelserna på Capitol Hill 6 januari. Det här är någonting som Tucker Carlson har pratat om. Länk finns nedan också till Fox News där du kan se detta. Här är den videon. Bank of America delade privata uppgifter med federala myndigheter, betyder det här, utan att någon av kunderna hade godkänt det eller ens visste om det. Kritikerna som fick veta detta, de anklagade banken för att effektivt agera som en underrättelsebyrå. Och det är detta de uppmanar till i den här rapporten, att det ska ske mer av sånt här samarbete för att förhindra dessa attacker. I rapporten säger de att de först vill förena den nationella säkerhetsapparaten och finansindustrin som första steg, och sen när man har gjort det använder det som en modell inom andra delar av ekonomin. Den säger att skydda det internationella finansiella systemet kan vara en modell för andra sektorer. Och sen säger den att fokusera på finanssektorn ger en utgångspunkt och kan bana vägen för att bättre skydda andra sektorer i framtiden. Det kan betyda precis vad som helst. Alltså, för att beskriva vad det betyder, att om de har de här samarbetena inom det finansiella systemet och sen inom alla andra ekonomiska sektorer, för att de vill använda det som en modell. Om de förenar det med nationell säkerhet så finns det ingenting som inte är övervakat längre. Alltså allting är övervakat och kontrollerat. Och det här heter teknofascism. Global teknofascism är vad det här är. World Economic Forum Carnegie-rapporten
De visar alltså upp en vägkarta på hur det här skulle funka. I den här artikeln som vi tittade på innan, som du också kan läsa nedan i beskrivningen, så har World Economic Forum jobbat tillsammans med ett gäng centralbanker som har stått för den här idén med med digital valuta. Och de stödjer det här nya digital valutasystem för att snabbt kunna göra den här digitala transformationen efter att det befintliga systemet kollapsar. För det är det World Economic Forum går runt och mantrar. Detta nya sätt att fungera skulle givetvis integreras med vaccinpass, digitala ID och så vidare, som vi har pratat om innan. Och om vi tittar på den här länken från The Last American Vagabond kan du se också var du hittar den. WHO signerar kontrakt för global vaccinpassport. Det här är från 2022, 8 mars. Så du ser hur det här hänger ihop. Den här simuleringen hänger ihop med den förra simuleringen. Här är också en från samma sida. Hur Silicon Valley och World Economic Forum backade olika foundations. Pratar om globalt initiativ för vaccinregister. Där är 2021. Där har vi ju redan sett. Så utöver de här varningarna för en global pandemi så vet vi att Klasse Clown har pratat jättemycket om CBDC, om digital valuta och det är Bill Gates och många av de här har pratat sig varma om CBDCs och hur tryggt och bra det skulle vara att införa detta i den digitala transformationen. Givetvis, vilken valuta som än introduceras, oavsett om det är global eller om varje land har en egen digital valuta, är den centraliserad kommer den ägas av regeringen och centralbankerna. Och många hävdar fortfarande att CBDC och digital centraliserad valuta är en konspirationsteori och att det inte finns något som tyder på det. Men på riksbank.se så ser det inte ut som att det är en konspirationsteori, för i så fall har det nått dem också. Vi kan läsa här om e-krona. Det står ingenting om CBDC. Det heter inte CBDC utan det heter att Riksbanken undersöker om det är möjligt att utfärda ett digitalt komplement till kontanter, en så kallad e-krona. Och den skulle också utfärdas av Riksbanken och vara tillgänglig för alla. Det står att inget beslut har tagits om man ska använda e-krona eller inte. Jag ska inte gå in på det närmare, men i Kina så har de en digital valuta, eller digital yen. Och i december 2022 så såldes digitalt yen för cirka 2 miljarder amerikanska dollar. Det är alltså, den här digitala valutan är nu i omlopp i deras monetära system. Alltså har folk köpt saker och aktier och så vidare för sina riktiga pengar och fått tillbaka digitala yen. Så just nu så är det inte så stor del i omlopp om man ser på hela Kinas monetära bas. Men det är 2 miljarder i amerikanska dollar, så det är lättare att förstå hur mycket det är. Så det betyder att folk har bytt ut sina riktiga pengar mot digitalt yen. Och varför de har gjort det vet jag inte. Det kan vara så att de har gått in och köpt aktier någonstans eller velat köpa vissa tjänster som bara kan köpas med dessa digitala yen. Prova teknologin, jag vet inte. Det kan vara vilken anledning som helst, men i Kina är det här redan igång och deras digitala valuta är i omlopp. Så det var dagens presentation av World Economic Forum Carnegie-rapporten där de pratar en global cyberattack som skulle slå ut det finansiella systemet, precis som Event 01 där de simulerade pandemin som sedan skedde. Och som du märker vill de genomföra en hel del förändringar som de själva kallar för digital transformation. Som i princip innebär en jävla massa övervakning, digital valuta, digitala ID:n och en massa andra grejer. Och som sagt, i rapporten står det ingenting om hur dessa digitala ID:n ska användas till och för vad.
Men eftersom de pratar om molntjänster tidigare och att ge denna information till underrättelsetjänster och så vidare, så vill de bevaka allting. Och är det så att de anser att internet innebär en risk för människor och för ekonomin och för allting digitalt, så verkar det logiskt att de vill använda digitalt ID för att du ens ska kunna få gå ut på internet. Ja, vad tror du om detta? Hur förhindrar vi detta? Vi förhindrar detta genom att inte köpa digital centraliserad valuta till exempel. Det är ju ett bra sätt. För de som håller på med Bitcoin, det är en decentraliserad valuta som inte är kontrollerad av någon centralbank på något sätt. För de som inte kan skillnaden på centraliserad och decentraliserad, så är det det som är skillnaden. Håll i kontanterna är vad jag säger. Jag vet inte ifall banker kommer göra en bailout eller inte. Det pratas om det, jag har ingen aning. Självklart säger inte bankerna att vi varnar för en bailout för att folk vill givetvis ta ut alla sina pengar. Banken ställer en jäkla massa frågor om man vill ta ut en större summa pengar. Vad en stor summa pengar innebär är olika från bank till bank. Jag har ingen aning. Men om man försöker ta ut 10 000 till exempel, så undrar de, vad ska du göra med de pengarna? Vilket egentligen inte har med dem att göra ett skit. Men vill du ta ut dina kontanter från banken, gör det i omgångar, ta ut det i bitar. Så att du tar ut lite pengar i taget och inte höjer några ögonbryn eller blir utsatt för något jäkla förhör av banken. Kontanter är någonting som jag tror att vi kommer behöva. Många av oss använder BankID fortfarande för att kunna nå banken via appar och sådana saker, för att kunna swisha, för att kunna göra bekväma saker i samhället. Det är också en sak som vi skulle kunna göra oss av med. Så under en tid då detta trycks ner på oss, så skulle vi kunna genomföra de här sakerna i massor, där vi till exempel inte använder dessa digitala tjänster. Där vi inte använder någonting som är styrt av centralbanker och regeringen och så vidare. Det är några sätt. Jag skulle vilja se en diskussion i kommentarerna om fler sätt, vad mer vi kan göra. Och det handlar i det stora hela om att bli mer och mer självförsörjande, för att sen kommer det vara, om den här digitala transformationen genomförs helt och hållet, då kommer vi inte kunna handla med kontanter i butikerna som vi redan inte kan. Men jag tror att det fortfarande finns ett stöd i lagen där vi faktiskt kan använda våra pengar, våra kontanter. Jag tror inte att de får neka detta riktigt ännu. Även om de kan ställa till en massa besvär. Men när de har genomfört de här förändringarna som de vill genomföra, då kommer man inte kunna använda detta i butikerna på det sättet. Så vad kan vi göra tillsammans för att nu, när vi vet vilket mönster de använder och hur de gör detta och vad de planerar till 2024-2025, då har vi lite mer tid att tänka. Vi har egentligen ingen tid att tänka, utan vi behöver börja förbereda oss nu om vi ska göra det här under längre tid. Men vi behöver definitivt samarbeta. Det är någonting vi är fruktansvärt dåliga på. Vi behöver samarbeta för att verkligen ha ögonen på målet. Och vad är målet? Målet är att inte förslavas under en digital transformation, under någon teknofascistisk dröm. Vi måste samarbeta. Vi behöver inte gilla varandra. Vi behöver inte hålla med varandra om allting. Men vi behöver samarbeta. Och det är egentligen det som är det viktiga. För att det spelar ingen roll vilka olika åsikter vi har om olika saker. Om vi ändå alla blir slav under exakt samma idioter. Så lägg undan egot. Egot är din största fiende just nu. Lägg undan egot och sluta tänka med röven och använd huvudet istället. Huvudet och hjärtat. För att vi vill egentligen samma sak. Och det är att inte vara digitala slavar. Hoppas jag i alla fall. Jag hoppas att vi alla står för det. Har du tagit dig så här långt, så har du förmodligen varit på en premiär med mig. Tack så hemskt mycket. Jag hoppas det här var intressant. Skriv i kommentarerna vad du tror är lösningen, eller vilka lösningarna är för att komma undan detta och vad vi kan göra precis nu. Prenumerera om du inte redan gör det. Det hjälper min kanal jättemycket. Jag är demonetiserad, så jag tjänar ingenting på den här kanalen, utan jag gör det här för att jag vill göra det här, och så länge jag vill göra det här kommer jag att göra det här.
Och det sättet du hjälper kanalen är helt gratis och du behöver bara prenumerera och gilla mina videor. Och sen så tackar jag för det och så ses vi nästa gång. Ha det fint! Hej då!